God dagens gott folk. Nu ska vi dra oss vidare i Litauen. Vi ska till huvudstaden i Litauen. Vilnius eller Vilnius, ja. Något liknande. Och jag ska försöka i denna videon köpa biljetter till Minsk, Vitryssland. Se om det går. Annars kommer jag skippa det landet. Vi får se. De har ju öppnat upp gränserna så man behöver inte ha något visum för Belarus eller Vitryssland. Och ja, jag vet att det är väl... Ja, det är med... Ja. Jag vill bara se. Minsk, det är något jag... Ja, det ska vara ja, lite väldigt unikt om man säger så. Väldigt unikt stad. Som att de har stannat tiden sedan 1989. Men vi får se om jag får biljetter. Det är ganska dyrt. Jag har kollat lite på nätet. De ligger på 50-60 euro enkel väg. Jag har bara hittat biljetter in i landet. Men inte ut i landet. Och man vill inte fastna i en diktatur, va? Det är faktiskt Europas sista diktatur. Minsk. Men vi får se. Först ska vi köpa en tågbiljett till huvudstaden i Litauen. Och sen så när vi hamnar i Litauen ska vi gå till busstationen och se om vi kan fixa till en bussbiljett till en tur och returbiljett till Minsk så att säga. Vi hänger med till tågstationen här i Knaus. Det är dags att gå på tåget här då. Klass nummer 2. Ja, då har vi kommit till huvudstaden här. Och vi har klarat oss. Och är 8 euro fattigare.
och förlorat en timme och 20 minuter av våra liv. Nu ska vi se om vi kan hitta något bussbolag här som kan ta oss till Minsk. Och finns det inte det, då skiter vi i Minsk. Men planen är väl att bocka av det på listan också. Det är ju det. Ja, det är om man ska åka där och sponsra. De har ju väldigt bra relation till Ryssland liksom. Ja. Men ja. Det får man väl avgöra själv. Jag åker väl inte dit för att sponsra dem direkt, men åker dit för att se. Jag är fascinerad av så här gamla sovjetiska länder på något sätt. Det är ju här också, Litauen. Det känns fortfarande väldigt sovjet på vissa ställen. Även om man hittar svenska influenser också, och skandinaviska influenser, så är det väldigt sovjet. I alla fall för vissa saker. Men nu så ska vi gå och kolla på busstationen. Kan nog inte filma så mycket. Det är svårt att filma. Man ska köpa grejer. Och filma saker så här. Det är inte jättepopulärt heller. Men vi går till busstationen. Jag har kollat på två busslag. Först är Ecolines. Det går till Minsk. Man kan åka till Minsk. Problemet är att man kan inte komma tillbaka. Jag vill åka imorgon och sen komma tillbaka inom helgen. Jag frågar bara, vad är det som händer? Och väldigt många åker tillbaka till Europa för att jobba nu. Semestern är över. Man ska tillbaka och jobba, så ja, det får börja bli Belarus en annan gång. Jag ska gå in och fråga här en gång till om de har, om de, det finns ett till bolag, om de har på lördag eller söndag. Så får se vad de säger. Annars får vi åka tillbaka till Lettland någon annan gång. Vi får se vad de säger. Men visst togs. Ja, de hade ingen berättelsevar heller. Ja, och nej, vi får skita i Minsk den här gången. Men då har vi en anledning att komma tillbaka till den här regionen. Det var lite dumt. Men jag var väl ganska tur att de var slutsålda. Säg att de inte skulle vara slutsålda, och det var nästan slutsålt, då skulle det varit ett jävla grej på gränsen. Så ja, det blir Riga istället. Vi är här någon natt. Ja, kanske satt annat två nätter här. Så kör vi Riga. Ja, vi hoppar Minsk. Tyvärr. Hopp. Det är ju faktiskt, nu är, vad är det? 19 augusti. Så. Ja. Jag ska kolla lite mer online om jag kan hitta något alternativ. Annars så, ja, vi får se. Annars blir det, ja, så här blir det ibland när man reser. Och jag reser ju ganska oplanerat. För jag vet ju inte när jag ska vara på alla ställen. Men så om man gör den här resan, man säger man tar en vecka i höst. Flyger hit. Eller man kan ta en båt kanske till, ja, man kan ta en båt till Tallinn. Då tar man tåget hit. Då kör man över. Så man, då kan man göra en höstvlogg härifrån istället. Eller vintervlogg. Så får det bli. Så får det bli. Kanske man har mer energi också. Så nu, ja. Då är det bara egentligen två länder kvar på resan. Men vi kör husvagnen i Litauen nu och glömmer Minsk. Jag är inte död än.
Ja, då har vi kommit hit, checkat in på det här vandrummet. B&B Bed & Blues. Bed & Breakfast, men ingen frukost ingår. För det kostar 22 euro. Och det är i svenska pengar 254 kronor per natt. Nu ska jag, tänkte jag, försöka gå en walking tour. Jag har inte bokat det här. Man får hoppas på att man får hänga med ändå. Den här free walking tour som vi gjorde, var i Belgrad senast. Nej, i Budapest var det senast. Så titta, jag har inte ens koll på vart, vilken ordning jag åkte i år då. Ja, jag har egentligen, men man pratar med mycket huvudet nu. Måste vi tänka om efter att jag inte skulle åka till Belarus, Vitryssland. Då, nu ska vi se. Nu är det ju... ja, men vi ser om vi får hänga med på den här gratisvandringsturen. Genom staden. Om den går nu. Den ska gå 15.30. Man skulle egentligen bokat innan, men vi hoppas på att man... att det är några andra som ska slutas upp. Ja. So guys, we are leaving the Republic. So Lithuanians. Lithuanians are thought to be grumpy people. People who don't smile. Yes? We simply accept the smile in a slightly different way. We say, okay, why are you smiling? Yes? Det var den gratiska vandringsturen genom huvudstaden i Litauen. Och ja, det fanns en ytterligare en vet inte, nation eller vad det ska kallas, fake nation i Vilnius. Och det är precis det vi har gått igenom nu. Och där kan man gå och käka. Jag käkar faktiskt en kyckling. Kostar 14 euro. 14 euro. Det är ju... jag har sagt det sen vi började komma in i euroländerna. Det är ju icke billigt. Med euro alltså. Typ en maträtt. 14 euro. Det är typ... ja, det är nästan 160-170 spänn, du vet. Det är fan... ja, jag vet inte. Typ i Sverige, om man tänker en lunch i Sverige. Vad betalar vi för en lunch i Sverige? Kommentera gärna. Jag får mig ändå så här att... ja, nu bor jag ju i Göteborg, så jag får ju räkna Göteborg. Ni som bor någon annanstans kan ju gärna skriva vart ni bor och vad en lunch kostar. En normal lunch. För, klart det här var ingen lunch, men... ja, men en lunch i Göteborg kan man väl få för... är det inte typ... det beror på vad fancy ska vara, men... men mellan 100... 110 i alla fall. Till... ja, 200. Om man ska ha lite bättre. Måste det vara, eller? Vad säger ni? Göteborgare, hur mycket kostar en lunch i Göteborg? En bra lunch. Men ingen, det behöver inte vara lyxig lunch, men en bra lunch. Vad kostar en lunch i Göteborg? Jag får även nog att det ligger mellan nu 110-120. Men jag har inte varit hemma på 7 månader, så det kanske har gått upp i pris som helvete. Men ja, det var denna videon. Det blev ju ingen minsk i videon. Men ni får följa, så kommer det förmodligen bli i framtiden. Kanske inte på denna resan, men
inom en framtid. Kommer det bli. Men ja. Tack för att ni har tittat så här långt. På den här lilla videon. Så ses vi nästa gång. Om det blir en resevideo eller en Litauen-video. Det vet jag inte. Det enda jag vet att vi kommer börja videon från huvudstaden i Litauen. Så jag får inte missa. Häng med nästa gång. Tack för att ni har tittat. Ciao!